Sista numret när du känner dig redo. Ja, okej. Förlåt, kom en groda ur mun. Det var lite... Ah, jättekul, det här blir säkert bra imorgon. Det var allt. Hela den kvällen så övade de. Och övade. Så när det äntligen var dags för show kunde de inte vara mer redo. Jag ska inte bli nervös, det ska gå! Wow! Det är fullsatt! Kom nu ihåg, det är vårt jobb att se till att showen fortsätter, vad som än händer. Och innan de visste ordet av så var showen igång. Vilket nummer det än var. Hur scenen än såg ut. Byt till kuliss 3. Så rullade showen på. Och rullade på. Och varken Nicke eller Bill missade ett enda nummer. Men snart skulle det svåraste momentet komma. Hon är del av väder, passar i läder. Hon har aldrig... Allt går bra. Bara det allra svåraste momentet kvar, minns du? Inte biffiga lår, det är mjölken vi får. Den godaste mjölken. 1, konfetti. 2, ridån. 3, falluckan. 4, kulissen. 5, ridå. Redo? Vill du ha något till din sill, får du smör och ostar till. Eller mjölk och grädde om du vill. Oj, någon kan snubbla. Allt hon ger är gott, ja allt från stort till smått. Från att smacka till gräddglas i karot. Fixat! Nicke, dra i spak 3C. Nej, 1C. Nej! Det var konstigt. Bill som var en sån ansvarsfull person. En minut kvar. Vill du ha något i din sill? Får du smör och ostar till? Eller mjölk och grädde om du vill? Allt. Vart har han tagit vägen? Vi för fin spinskunk. Skvätt inte på mig. Mjölken blir en dans och viftar på sin svans. Varenda skvätt kommer så lätt när jag fyller min hink. Okej, andas bara normalt. Nej, nu blommar det. En skunk. Skräm den inte bara. Nicke visste att om skunken skulle sprida sin lukt så skulle det förstöra hela showen. Men han visste också att showen måste fortsätta. Skräm inte skunken. Han kommer skvätta. Han kommer skvätta! Nicke tänkte så det knakade. Om du vill mjölken smaka, passar gott till kaka. Vi bjuder på ett glas från våran. Han räknade. 1, A, B, C. Ja, jag medger gärna, hon är stjärna. På fyra ben, ett mirakel, en ko. Thank you.
Det här spindelnätet såg verkligen bra ut. Men skulle maten fastna i det? Det skulle den om man gjorde det klibbigt. Och fanns det något klibbigare än honung? En äldre dam som bodde i huset hade precis varit och handlat mat. Nu får han chansen att testa sitt apspindelnät. Fint spindelnät, Nicke. Leker du spindel? Okej, spindelapa. Här kommer en stor fluga. Maten fastnade inte i spindelnätet. Och nätet satt inte fast i väggen. För att Nicke var för tung. Varsågod, hundis. Det kanske räcker om spindlarna gör spindelnät, va? Eller hur, Nicke? Oroa dig inte. Vi ställer upp det här. Så tar du de här till parken. Skynda! Hundis, slicka inte på jättespindelnätet. Du vet inte vad det varit på det. Att en apa skulle kunna göra ett stort spindelnät var kanske bara en omöjlig dröm. Det enda han måste tänka på nu var att komma till mannen med den gula hatten innan det började regna. Åh nej, det här kommer ju bli förstört. Nicke! Är du här för att täcka statyn? Wow, du tog till och med dig extra stark tejp så den inte ska blåsa bort. Tack! Du har räddat min dag. Sa han extra stark tejp? Vill du låna den där? Ja visst, jag har massor. Nicke kanske inte måste ge upp sitt apspindelnät riktigt än. Nu hade han chansen att studera hur en expert gjorde. Nicke, vi går hem nu innan vi blir fast i regnet. Åh, hörru, vad är det här? Ja, det var verkligen ett bra apspindelnät. Det såg bra ut, men kunde det fånga någonting? Kan vi hjälpa till? Åh ja, snälla. Det här är min farfars samling av antika vykort. De är ovärdeliga. Vi hinner inte fånga alla. Nej! Åh, det är hopplöst. Museet ville ställa ut dem och nu är de borta för alltid. Åh, jösses, vilken tur att den här stora klibbiga nätsaken var här. Åh, det beror inte på tur. Det här beror på en apa. Nicke tog först över två, för det var säkrast. Nu var det bara fyra kvar på den. Agda blev så glad att hon ville ge honom en puss. Men hönor har ju inga läppar.
Tyvärr tyckte kycklingarna att det var så spännande att bli räddade av Nicke, så de ville vara med om det fler gånger. Så nu hade han 6 kycklingar att rädda igen. Det funkade inte med en räddningsfärja. De behövde något så de kunde ta sig fram och tillbaka till ön på skoj. De behövde en bro. Det här såg ut att kunna bli en bra bro. Men den var för kort. Nicke började bli så hungrig så han hade svårt att tänka. Han måste komma på ett sätt att förlänga grenen. Eller kunde han göra dem här längre? Men skulle kycklingarna kunna gå på den här? Han behövde något brett och platt. Måste han fortsätta med samma konstruktion tills den var lagom lång. Jag är den första som kommer. Åh, grillar småkorvar! Japp. Inga tandpetare. Det blir inget festligt om man inte plockar småkorvar med tandpetare. Jag vet, Bill. Nicke kommer tillbaka alldeles strax med massor med tandpetare. Nu var Nicke färdig med bron. Men var den lagom lång? Nu kunde kycklingarna gå över själva. Bron var inte tillräckligt säker för kycklingarna. Vad skulle han göra för att få den säker? Den där bron hade triangelformade räcken på sidorna. Nicke tyckte att de skulle gå en i taget, ifall bron inte skulle hålla för allihop. Men bron var verkligen hållbar. Den höll till och med för en höna. Mm.
Det verkade som att alla Sue Burms målningar var unika. Han kanske kunde kopiera den själv, om han använde precis samma färger som Sue Burm. Nicky behövde några saker till för att kunna måla som en elefant. Krummeluren var mycket tjockare och större på Sue Burms tavla. Var det bara för att hon var större? Eller var det för att hon använde en större pensel? Nu måste Nicky måla dit en lila klick. Men han hade ingen lila färg. Kom och titta, herr Glas. Herr Sobel och herr Glas var precis ovanför Nicky. Han var orolig att de skulle titta ner och se målningen. Ah, vi kan också använda oss av sån här belysning så att tavlan syns ordentligt. Toppen, så gör vi. Det är en sak till som jag tycker ni ska ha. Den är i ugnen. Har ni konstnärsmaterial i ugnen? Nej, jag har bakat en morotskaka. Jag tar en bit och sen åker jag och hänger upp min unika tavla. Nicky måste hinna måla tavlan lika snabbt som det tar för en miljonär att äta en bit morotskaka. Blått var den färg som Nicky hade som var mest lik lila. Men det blev fel. När Nicky såg hur Charlie hade kladdat ihop färgerna så kom han ihåg hur Sue Burm hade blandat färger för att få en ny färg. Charlie hade inte blandat färgerna till lila, men hon hade blandat till svart. Nicky måste komma på vilka färger han skulle blanda ihop för att få lila. Vitt gjorde att färgerna blev ljusare. Ha ha ha!